Dag 6. Vi har övernattat på det här hotellet. Titta. Klockan är nu 8:30 på morgonen. Vi har packat våra grejer och ska nu gå till lekparken så att barnen kan leka lite innan vi åker iväg. Men jag ska visa runt i vårt rum. Det här är ett aparthotell, så det är små lägenheter som man kan sova i. När man kommer in så ser man ett badrum till vänster. Ett litet och trevligt badrum med en dusch. Och ett litet kök med allt som behövs. Det finns en spis, bestick. Det finns kastruller och skålar. Det finns tallrikar och glas. Vad finns det? Här finns det en vattenkokare, en kaffebryggare. Kaffefilter finns där också. Och mikro. Och diskmedel. Disksvamp och trasa. Och diskställ. Till mikro eller ugn kanske. Det är en ugn. Och till höger, det är en sån här balkong. Det är en balkong. Inglasad balkong. Med utemöbler. Och en tv. Här är det varmt. Ett fönster som man kan öppna och titta ut på den fantastiska utsikten i Österrike. Jag stänger fönstret. Och stänger dörren här också. Så. Ett köksbord med stolar och en bänk. Ett kylskåp utan frys. Det finns ingen frys. Och så har vi 2 rum. Det finns ett 3:e rum, men det är låst. I ett rum finns det en dubbelsäng, sängbord och tavla, ett fönster. Med den fina utsikten. Det finns även ett skrivbord med en stol, en hylla, en pall, en garderob. Och här kan man hänga kläder. Och i det andra sovrummet finns en dubbelsäng och en enkelsäng. Det finns även en byrå, hyllor, en garderob och sängbord. Ett mycket trevligt hotell. Där är vår bil. Så parkeringen finns precis vid huset. I det här hotellet finns även en restaurang. En restaurang under lägenheterna på första våningen. Där kan man äta middag och frukost om man vill.
Här är en plats där man kan röka. Man får inte röka inne i lägenheterna, men man kan röka här. En rökplats. Det här är hotellet. Nu ska jag gå och checka ut. Vad står det? Hotellets namn. Prislista. Det är till restaurangen. Barnen leker i lekparken. Vad är det som låter? Ett tåg. Och vi ska nu åka vidare. Vart ska vi åka? Vi är framme! Vi är framme i Zadar. Det är vårt resemål Zadar i Kroatien. Och här kommer vi att stanna i 10 dagar kanske. Kanske förlänger vi. Vi har bokat vår lägenhet för 10 nätter. Men om vi gillar, och vi gillar ju det såklart, så om vi vill tänker vi förlänga bokningen. Vi förlänger. Eller väljer vi att resa någon annanstans. Vi får se. Men vi är alltså framme. Vädret är fantastiskt. Det är varmt. Det är plus 35 grader varmt. Vi har precis kommit. Vi har inte packat upp våra väskor, så vi har tagit våra baddräkter och kommit direkt till stranden. Det finns en strand i den här staden. En stadstrand. Och det är inte sand, utan det är bara en sån här, det är små stenar. Så man får vara beredd på att få lite massage för fötterna. Men det går bra, de är inte vassa. Det är inte vassa stenar, utan det är runda stenar, så det är helt okej att gå på dem. Inga problem. Vattnet är varmt, precis som vi gillar. Så.